Du lyssnar på Suicidium av Stefan Di Uppläst av mig, Fredde Granberg. Kapitel 13 Saltsjöbo. söndag morgon 12 maj 1996. Vårsolen skiner från den klarblåa himlen. Det ser ut att bli ännu en dag med rena sommartemperaturer. 25 till 27 grader för tredje dagen i rad. Ett nytt värmerekord inser Anna, glädjefylld efter det att Jonathan ringt och frågat om hon kunde komma ut till Grisslinge och bada med dem. Vilket hon till Josefins och Jonathans stora glädje sagt ja till. Hon är klar med alla måsten för dagen. Varför de har förflyttat sig till Grisslinge utan att medeläne, orkar hon inte ens ta upp med Göran. Det är trots allt en vinst för henne eftersom Grisslinge ligger betydligt närmare än vad campingen gör. Dagen känns ändå hoppfull trots ett sorgligt konstaterande igår att hon tvingas sälja huset och måste flytta redan efter sommaren. Men glädjande tog hon mot till sig att lämna ett bud på en lägenhet på tre rum och kök i Saltängen. Hon hittade lägenheten i nacka Värmdeposten och sent i går eftermiddag lämnade hon ett bud på utgångspriset. Visserligen är lägenheten bara en trea på 87 kvadratmeter och hon planerar att flytta dit med barnen, utan Göran. Huvudsaken är att barnen i alla fall får sitt rum. Att hon själv får ta ett hörn i det stora vardagsrummet och förvandla till sin egen sovhörna kan hon leva med. Göran skiter hon egentligen i. Han får helt enkelt skaffa sig ett eget boende snabbast möjligt. Och åtminstone tills hon verkligen är säker på var hon står känslomässigt gällande sin egen relation till honom. Hon har i sin ensamhet under helgen kommit till insikt om att känslorna för honom just nu inte känns som något att bygga vidare på. Sent i eftermiddag ska mäklaren lämna besked om säljarna godkänt hennes bud. Fram till dess kan hon unna sig att koppla av på stranden i Grisslinge med barnen. Omgående börjar Anna plocka fram det hon behöver ta med sig för en dag på stranden. Hon vill så snabbt som möjligt ge sig iväg hemifrån. Anna tar tag i tygkassen som står i hallen med badkläder, Hawaiian tropic dubbla badlakan och ett oöppnat SIG-paket. Hon stoppar fötterna i de signalgula flipflopsen, tar bilnyckeln ur nyckelskåpet, går ut på trappen, tänder den halva ciggen hon har i mungipan, låser dörren och går avslappnad ner mot uppfarten där Görans Volvo står parkerad. Anna vinkar glatt till grannfrun, som bäst håller på att plantera pelargoner i balkonglådorna längs med räcket på den stora altanen. Vad fint det blir, Ingrid! ropar Anna och stannar upp för att invänta den gamla damens svar. Istället möts hon av en skeptisk blick och tystnad och därefter tvärvänder sig Ingrid om skakandes på huvudet. Vad är det nu som är fel? hinner Anna tänka, samtidigt som hon vänder blicken mot infarten. Chockad av det hon ser släpper hon instinktivt taget om tygkassen och bilnyckeln, som i fallet dunsar hårt i betongtrappan. Fastfrusen av skräck stirrar hon på det ofattbara innan hon finner sig och börjar famla efter mobiltelefonen i handväskan. ”Herregud, mina barn”, är det ändå hon tänker. Första signalen går fram, andra och så den tredje. Anna har lyckats samla sig själv till att börja andas igen. Hon läser ordet om och om igen. De stora röda bokstäverna i versaler som står skrivna längs med de båda sidorna, på bakluckan och på motorhuven på Görans silverfärgade Volvo. Hon sitter på steget mitt i betongtrappan som leder upp till ytterdörren. Längre bort än så kommer hon inte. Helst av allt skulle hon vilja försvinna in i huset, slippa grannarnas dömande blickar. Hon vet inget om sanningshalten i det skrivna budskapet. Men hon vet om att hon själv är dömd på förhand av grannarna. Hej, är du på väg nu? Anna hör Görans inställsamma och glädjefyllda röst, som hon uppfattar att han lagt sig till med inför barnen. Göran Hagman, kan du vara så vänlig och berätta för mig vem du egentligen är? Säger Anna med allvarsam ton, lugnt och samlat. Ett par sekunder av behärskad tystnad, men inte så länge att han hinner ge ett svar. Jag vill veta det nu! skriker hon desperat och hysteriskt gråtande direkt efter att spärrarna släppt greppet om henne. Vad är det som har hänt? frågar han så tafatt och stillsamt som man bara kan. Jonathan och Josefin börjar oroligt att skruva på sig på filten där de sitter. Varenda ord som Anna får ur sig hörs tydligt och högt där de sitter på stranden, trots att Göran trycker telefonluren så hårt han kan mot örat för att dämpa Annas hysteriska skrik. Jag vill ha ett svar! Fattar du? Ett svar! Vem är du? Annas okontrollerade skrik får även grannfrun Ingrid att omedelbart sluta sitt planterande för att koncentrera sig på det som sker på andra sidan av den smala gatan. Familjen Skoglund har under våren varit det stora samtalsämnet i området och nu detta som kan förklara det tragiska självmordet, inser Ingrid. Snälla Anna, lugna dig. Sätt dig i bilen och kom ut hit till oss så pratar vi om det som tynger dig. Du behöver säkert ett break från alla jobbiga papper. Jag och barnen längtar efter dig. Någon har med röd sprayfärg skrivit pedofil med stora bokstäver över hela din bil! vrålar Anna och andas allt häftigare. Hon skakar i hela kroppen vid tanken på att någon tagit sig obemärkt in på hennes tomt för att skriva det som nu går att läsa för alla som passerar hennes tomt och för hennes närmaste grannar. Budskapet som riktar sig mot mannen som har hennes två barn för sig själv utan att hon kan skydda dem. Göran tittar lugnande på Josefin och Jonatan som sitter som två prydnadsstockor, helt stilla. Göran sväljer och sväljer för att göra sig kvitt den akuta ångesten. Undersäkens tics rör sig i takt med hjärtats massiva slag. Han är helt tömd på lust och initiativ. Det måste vara han. Det måste vara Kristoffers verk. Görans liv svävar i ett vakuum, där inget annat får plats än hans egna tankar om vilka konsekvenserna ordet pedofil kommer att få för honom. Allt har bara blivit för mycket denna helg. Ingenting har gått som han planerat. Och nu sitter han med två barn på en badstrand som så sakteliga fylls med människor, med en smått hysterisk kvinna i telefon som upprepandes frågar vem han egentligen är. Det enda som hörs i telefonen nu är Annas djupa andetag. Det är den där förbannade demonen Kristoffer som plötsligt tagit sig in i hans liv och ställer till oreda. Vad mer kan han ställa till med nu när han befinner sig bland så många andra människor på en offentlig plats? Göran anstränger sig för att utstråla ett lugn inför Jonathan och Josefin. Han ser sig omkring på badstranden. Plötsligt minns han röstmeddelandet och orden från igår. Pojken vet var du finns, var du bor, vilken bil du kör och att du fortfarande står som ägare på den vidriga husbilen. Nej, nej, nej. Göran pustar ut de tre nejen i stort sett ljudlöst när paniken växer sig större. Helvete! Ordet far ur honom högt, samtidigt som han samlar sig, reser sig och stressat börjar springa upp mot parkeringen. Han hör Annas desperata skrik i telefonen innan han klickar bort samtalet. Göran, vad är det som händer? Han springer nu sicksackandes över sandstranden mellan badfiltar och solande människor som förundrat ser på honom och hans märkliga beteende när sanden yr om hans fötter. Han fortsätter springandes upp för den branta slänten mot parkeringen. Göran ser sig omkring innan han tar klivet över vägräcket och befinner sig på parkeringen. Förstelnad blir han stående inför det han ser längst bort på parkeringen de stora rödlysande bokstäverna längs med hela långsidan på hans husbil. Ordet pedofil är väl synligt för alla som befinner sig på parkeringen, men även för de som passerar på den hårt trafikerade skärgårdsvägen. En hop med personer står bakom husbilen och antagligen har de redan antecknat registreringsnumret. Av deras upprörda gestikulerande mot husbilen förstår han att ordet pedofil står skrivet på samtliga fyra sidor. Han ser hur en man och en kvinna går ett steg längre än de övriga. Paret, som verkar vara i övre 50-årsåldern, går runt bilen och känner på samtliga dörrhandtag. De försöker att titta in genom fönstren, men insynen skyms av de fördragna gardinerna. Göran inser att det är bäst att han och barnen håller sig kvar på badstranden så länge som möjligt och inte visar sig i husbilens närhet. Minst av allt vill han drabbas av ännu en lynchmobb, som den han råkade ut för på campingen i Furuvik, när han blev fasthållen och slagen av flertalet medelålders män, ända tills polisen kom till hans undsättning och grep honom. Nu vill han så fort som möjligt först och främst bli kvitt barnen och hoppas att Anna snabbast möjligt kommer ut och hämtar dem. Han trycker fram hennes kortnummer och första signalen ljuder befriande i hans öra. Vill du att jag ska ringa polisen och anmäla att du kidnappat mina två barn? Anna skriker hysteriskt fram hotet om att kontakta polisen. I korta hackande andetag hyperventilerar hon och gråter hulkande om vartannat. Jag kommer att döda dig om du rört Josefin, fattar du? Döda dig! Men snälla lilla, lyssna! Längre än så kommer han inte, innan han avbryts av hennes skrikande. Jag kommer ut med taxi inom en halvtimme, vi ses! Samtalet avslutas och Göran står och stirrar ut i intet med telefonen mot sitt högra öra.